Vi ska fortsätta. Vi ska titta på räkneregler. Det finns parentesreglerna som ni ser i er sida 9 då. Parentesreglerna. Ska titta. Parentesreglerna. Okej. Om du har två parenteser, A plus B, sen addera det med C plus D. Om det finns ingen negativ före, var då lika bra att bara bli av med parenteserna. Så till exempel du har 8 plus 2x, addera det med 3 minus 4x. För att förenkla den här nu då, så adderar vi bara, eller bli av som sagt med parenteserna. Så har vi 11 minus 2x. Okej? Ni behöver inte göra någonting. Det är annorlunda om vi har negativ före parentesen. Så alla tecken inuti parentesen ska ändras. Så C är positiv, då blev det negativ här. Och D är också positiv, då blir det negativ där. Så till exempel nu då, vi har 8 plus 2x minus 3 minus 4x. Exakt samma. Jag ändrade bara den som är i mitten, emellan. Så har vi 8 plus 2x. Det är positiv före. Det finns ingen som säger att det är negativ. Så det betyder att det är positiv. Men har vi negativ där. Det betyder att alla tecken inuti parentesen ändrar. Så vi har negativ 3. Sen vi har negativ 4x. Det blir positiv 4x. Då har vi 5 plus 6x istället den här gången. Och det är naturligtvis A. Nej. Det är också gäller när vi har A plus B minus C minus D. Då har vi A plus B. Och sen när C är positiv så blir det negativ. Och D är negativ, då blir det positiv D. Det är samma princip. Det är exakt samma princip för allihopa. Ska vi titta på distributiva lagen. Ni måste förstå ordet nu då. Distributiva lagen. Distributiva lagen. På engelska heter den distributive law. Vad det innebär, det betyder att om jag har ett tal utanför, till exempel. Till exempel jag har A där. Och sen jag har en parentes. B plus C. Eller D också, till exempel. Det betyder att jag ska multiplicera A till varenda term inuti parentesen. Så det blir AB plus adderade med AC. Och det är också om jag har negativ A till exempel. Det klarar vi också. Så vi multiplicerar negativ A till båda eller till alla termer inom parentesen. Så vi har negativ AB subtraherar med AC. Ska vi ge några exempel då? Där en annan penna igen. Så har vi 3x multiplicerar med x upphöjt till 2. Så där är med 5x. Adderar med 2. Så hela 3x måste vi multiplicera in i varenda. Så har vi 3x multiplicerar med x upphöjt till 2.
Sen vi har 3x igen då. 3x multiplicerar med 5x. Sen det sista. Så har vi adderar med 3x multiplicerar med 2. Sen för enkla har vi 3. 3x upphöjt till 3. Subtraherar med 15x upphöjt till 2. Adderar med 6x. Det är den som man kan göra med. Men till exempel ni har, där är en annan penna. Vi har en negativ då, som jag sa, negativ 2 i lika med, jag multiplicerar med negativ i upphöjt till 2 minus, eller subtraherar med 3i, subtraherar igen det med 4 då till exempel. Så om vi multiplicerar negativ då, hela negativ 2i till båda. Så jag behöver inte berätta nu hur man gör. Så negativ 2i multiplicerar med negativ i så blir det positiv. Därför negativ negativ är positiv. Så vi har 2i upphöjt till 3. Därför att i multiplicerar med i upphöjt till 2 är upphöjt till 3. Och sen vi har negativ och positiv. Så vi har negativ där nu. 6i upphöjt till 2. Sen vi har negativ och negativ igen. Så vi har positiv. 8i. En annan distributiv lag som ni har lärt er är den här. Vi har a. Addera med b. Multiplicera med b. And c. Oh. Multiplicera med c. Addera med d. Inom parentes. Det vill säga distributiva lagen säger så här att vi multiplicerar a till båda termen av den andra parentesen. Till alla termerna inom den andra parentesen. Så vi har ac addera med ad. Och detsamma med b vi ska göra också med den. Så vi har bc och sen vi har bd. Titta på någon exempel på den här då. Där är en svart kanske. Så har vi 8 minus 2x. Inom parentes multiplicerar med 3. Så där här med 4x. Inom parentesen. Som vi har sagt innan. 8 multiplicerar med till båda termer. Så har vi 8. Multiplicera med 3 är 24. Sen 8 multiplicera med negativ 4x är negativ 32x. Sen vi tittar också på negativ 2x. Inte bara 2x. Det måste ingå negativ också. Till båda led. I båda termen. Så har vi negativ 2x multiplicera med positiv 3 är negativ 6x. Sen negativ 2x multiplicerar med negativ 4x är positiv 8x. Om vi förenklar den så har vi x upphöjt till 2. 24 subtraherar med 38. Och den adderar vi med 8x upphöjt till. I min nästa video så går jag igenom konjugatregeln och kvadreringsreglerna.